Så här ser det ut på Bromma Airport idag och i och med att flygplatsen nu fyller 80 år så kan man få se hur det såg ut förr via en digital utställning på Instagram. Under hashtaggen Bromma Stories kan du bland annat se bilder på Tage Erlander, Sven av Iran och kung Carl XVI Gustav som då var kronprins, besöka flygplatsen tillsammans med prins Bertil. Innan Arlanda invigdes 1962 var det Bromma som var Stockholms stor flygplats. Peder Grundits, flygplatsdirektör på Bromma Stockholm Airport, säger att han tycker att det är helt rätt att bilderna får nytt liv i ett digitalt sammanhang. Och Har man några egna bilder på Bromma Airport från förr ja, då får man gärna ladda upp bilderna under hashtaggen Bromma Stories eller mejla in dem till flygplatsen. Fram till jul kommer utställningen delvis också att synas på kulturtavlorna runt om i Stockholm.